Kolla som jag drar. Oh my god, kolla! Du är fan i en KS, eller du tar en andra. Fick du han? Jävlar vad jag drar. Där är han ju, eller vad fan var jag här? Kolla! Boom! Boom, motherfuckers! Boom! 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 Oh my god! Oh my god! Come here, honey.